Tjoflöjt, nu ska vi kolla igenom en väggkalender för 2018 som är illustrerad av Emily Lidehäll Öberg. Och jag kan börja med att visa er att det står lite sådär, tips och tricks som man kan göra och äta och sova och hej och. Men så här ser själva kalendern ut. Den ser likadan ut på alla sidor så den behöver jag inte visa. Utan vi ska självklart titta på bilderna. Här har vi januari. Februari. Ser ut som den lampan blänker lite där. Ja, jag kan nog inte göra så mycket åt det. Och sen kommer våren. Vad man ska göra under våren tycker hon. Eller tycker vi. Det är vi som ska fylla i det. Mars. April. Maj. Här kommer sommaren. Gud vad härligt. Juni. Den här bilden tycker jag är helt underbar. Juli. Augusti. Love it. Och sen kommer hösten. Den här är ju så söt som fan. Oktober. November. Och december. Där har ni den. Flickor små. Väggkalender 2018 av Emily Lidehäll Öberg. Chili-vippen på er gullvippor.